Välkomna, jag heter Elisabeth Persson och jag bloggar på Spirit Guide TV. Jag har bloggen spiritguide.se. Jag jobbar som livsguide, spirituell hypnotisör i den femte dimensionen. Jag vill bara berätta någonting ganska viktigt för er, att i den nya energivågen som kommer nu den 23 till den 25 maj kommer en ny energivåg som kommer påverka oss från långt tillbaka, från generationer tillbaka, från våra förfäder. Och det är ju så att det har varit enorma energirensningar nu vid denna fullmånen, och det sätter sig ju då som en fysisk reaktion i vår kropp. Och det har ju varit att det har ju uttryckt många aspekter från den 18 maj som faktiskt har påverkat oss. Och lite längre ner så kommer jag ge er en teknik för hur ni kan jobba för att fortfarande arbeta med hur ni kan påverka ert mindset genom att gå in i nollpunkten när ni känner att ni har hamnat utanför era energier, så kan ni jobba med ert mindset. Som jag tror ni vet så jobbar jag som en spirituell hypnotisör och en vägvisare i den nya tiden, och kör också lite medial vägledning som vanligt, vilket jag har gjort i 20 års tid här. Den här nya energivågen som kommer in styrs ju av vår historia, inte bara från några generationer tillbaka utan faktiskt långt tillbaka. Därför så har det varit ett stort kollektivt, en stor kollektiv rensning. Och det beror ju på hur solen står, hur jorden, hur det påverkar jorden och de övriga planeterna. Utifrån detta planetariska konstellationerna så kommer detta påverka våra kroppar och ge oss fysiska reaktioner där vi kan sitta fast då i olika blockeringar i vårt chakrafält. Och det är viktigt då att man lyssnar på detta, men det är också viktigt att vi hela tiden, trots att vi känner att vi har frustrerande känslor som inte vill släppa våra kroppar, så måste vi ju ta reda på vad är orsaken till att jag känner de här känslorna i min kropp och försöka lösa upp dessa energierna. Och det är ju det som jag jobbar med. Den här tekniken från hur ni ska gå in till nollpunkten och jobba med detta så fort ni känner lite lägre energier som ilska, rädsla eller ledsamhet och besvikelse. Det är ju något ni känner inom er, och det kan ju vara era egna känslor som spelas upp. Då ska ni ju gå upp till neutraliserande. Ni ska acceptera att ni har känslorna, men ni ska också ta tillbaka gå tillbaka till orsaken av problemet, och sen så ska ni ställa er i en neutralt läge. Jag har en mening som är suveränt bra, som jag har jobbat med, och jag förstår ju att det är detta som ska komma ut. Jag har ju då kommit ut med detta redan 2013, så skrev jag boken Find Din Core Energy och Designa Din Framtid. Där är en massa fantastiskt bra metoder som jag kan använda mig av nu. Jag brukar använda en mening om jag känner mig obalanserad eller frustrerad och jag ska kanske perform, så kan man lära sig att gå in i tillfälligt framgångstillstånd där man då balanserar upp sina energier. Så om energierna har varit här, och så får man liksom balansera dem så att det blir på nollpunkten, så att man får balans igen. Och då brukar jag säga den här meningen: jag är så lycklig, glad och tacksam. Varför gör jag det? Jo, därför att det är ju de orden, lycklig, glad och tacksam, är de orden som vibrerar högst på medvetandeskalan
Dr. Hawkins meddelandeskala. Jag är så lycklig, glad och tacksam, och så vänder jag på det, att jag har full balans. Jag kan göra vad jag vill och pengarna rinner in. Det är en härlig känsla. Jag är så lycklig, glad och tacksam. Pengarna rinner in, jag kan göra vad jag vill och det är en härlig känsla. Jag är så lycklig, glad och tacksam. Jag är balanserad. Jag sprider mina energier worldwide så att jag kan hjälpa andra människor att stå i sin kraft. Det är ju det som jag gör. Men jag vill bara visa er vilken par de här orden som vi faktiskt säger till varandra och hur detta då kan påverka er. Och jag jobbar ju mycket med att skapa, hjälpa människor att att ta steget, göra skiftet och leva i sitt drömliv. Det är ju det jag vill. Att hjälpa människor att transformera lägre energier så att de kan manifestera det som de önskar. Och det gör jag ju på Spirit Guide genom att sitta här och blogga. Och det är ju så att de här olika energierna, vi är fortfarande tillbaka lite grann i den här kreativa läget, eftersom vi är, det är ju 2019, så är det den här kreativiteten, den ska ju då expandera, och den expanderar för varje månad som går, så expanderar er kreativitet, och det är det som gör att ni kan leva på det som ni vill göra. Om ni är i energierna där man kan manifestera, så kan ni leva på den här energin. Pengar är energi, och du vet också att när du jobbar med de talangerna som du har, som är bra för dig, alltså din själs, dina gåvor eller din själs syfte, din uppgift här på jorden, då är du ju i ditt flöde. Men du måste ju våga tro på dig själv, och om det är så att vi har varit förslavade i tidigare liv, att vi har varit nedtryckta, att vi har varit styrda av alla system som kan hindra oss från att ta oss framåt, då sitter vi också fast i detta livet, och vi måste gå tillbaka och göra de här rensningarna för att expansionen ska liksom gå vidare. Rensningar av gamla historier långt tillbaka, 13 000-tals år tillbaka, miljontals år tillbaka i tiden. När ni har gjort detta så kommer ni stå i er kraft. Ni kommer att kunna uttrycka vad det är ni vill göra. Ni kommer att känna era energier, och här gäller det ju att ni fattar viktiga beslut, och jag märker att det är väldigt många som tar de här avsluten. Jag fick höra, någon har ju direkt nu avslutat sina jobb där de känner att de inte kan stå i sin fulla kraft. Många som har ringt till mig avslutar gamla relationer och är på väg in i relationer som verkligen ger dem någonting i själen. Yeah. Och när ni har gjort detta så kommer du att som sagt stå i din kraft. Men man behöver ju också ta tag i. Ni har ju en fantastisk erfarenhetsbank. Våga lita på den och gå till handling nu, mina vänner. Uttryck er kreativt med det som ni är duktiga med. Och börja sprida era kunskaper allt vad ni kan till världen. För allt vad ni ger ut gratis till världen, det får ni också in till er själv. Så ni sprider era kunskaper. Tänk på att om ni servar världen, så servar världen er. Och det är det bästa sättet att expandera sig själv. Det är att ge ut saker till människor så att de kan expandera sina sinnen. Det var som jag sa till mina spirituella hypnotisörer igår. Lyckas ni så lyckas ju jag. Det är ju en direkt spegling på vad jag har lärt ut. Och tänk att man på 3 helger kan lära sig hypnos. Jag säger ju inte att man blir fullfjädrad från början. Vissa blir det, för de har gjort mycket andra energiarbeten och är ju inne i det andliga jobbet, så att säga.
säga redan. De vet exakt hur de ska göra. Andra kan det ta lite längre tid. Men vissa är ju riktiga naturbegåvningar. Så det kvittar hur man gör så kan de. Och jag har haft fantastiska naturbegåvningar nu den senaste tiden. Och det är så roligt att utbilda. Det är så himla kul med hypnosen. Det finns ju inget som plockar bort begränsningar, mönster och hinder snabbare än just det här. Det tycker jag är ju helt fantastiskt. Så att ni måste också handla. Och det gör ni genom att ni går tillbaka till de kunskaperna som ni redan kan. Sprider dem för världen. Men gör saker som ni känner att ni mår bra av. Och ni tycker är roligt. Idag har vi ju en internetvärld som gör att vi kan faktiskt tjäna pengar på vad som helst. Som om vi har någonting verkligt att ge till världen. Men också att det finns ju det mesta av både intressen som man faktiskt kan leva på. Vissa affärsutvecklare säger att man inte kan leva på det, men det kan man. Så fortsätt med att sprida ut era positiva energier till världen. Gör det efter ni har gjort de här rensningar på kollektiv nivå från flera generationer tillbaka. Från 13 000-tals år tillbaka så har vi suttit fast i förslavande energier där vi har varit nedtryckta. Andra har haft makt över oss och de här människorna som har haft makt över oss innan kan fortsätta att vilja ha makt över oss i detta livet. Det är lite så det ser ut. Och så därför så vill jag nu säga att vi är på väg mot det nya galaktiska året som kommer att ske kanske någon gång till sommaren 2020. Så håller vi på att jobba med de här mänskliga skiften, de nya åren och ett högre medvetande så att vi kan då stå i vår kraft och få bli och göra allt vad vi önskar. Så jag har en uppgift att hjälpa till att rensa de här tunga energierna som vi verkligen har haft den senaste tiden. Ni får ursäkta ibland när jag kanaliserar. Och det går ju lite fort här, men jag har ju snabbare energier och jag känner att jag mer eller mindre jag är i mitt flöde nu. Och jag tycker det är fantastiskt roligt. Jag vill tacka alla som tittar på mig för den här energiuppdateringen. Som sagt, jag återkommer från den 23 till den 25 kommer vi göra en energiuppdatering inne på min Facebookgrupp. För er som ännu inte har prenumererat på min kanal, tryck på prenumerera och tryck på den här klockan så att ni blir uppväckta när jag kommer med min nästa uppdatering. Och behöver ni mig så är det så. Jag har lagt om på alla system och det har jag gjort för jag tycker inte om system som inte fungerar. Varför ska andra människor liksom tjäna pengar på någonting som jag gör? Det är helt galet. Så jag har gått ifrån det systemet. Från och med nu så har jag 25 minuters vägledning eller livsguidning. Då och 25 minuter och 55 minuter. Och det är så att ni kan boka tid inne på Boka Direkt på dagtid mellan 9 och 17. Och alla som vill ha en snabb vägledning senare på kvällen så är det ju så att då tar jag ju för en timmes betalning om ni vill ha tag i mig på kvällen. För det är ju dock ändå så att det är jag som ska jobba på kvällen. Och det gör jag liksom oavsett. Så då vet ni om att I'm still going very strong. Men jag går min egen väg och jag sätter ner foten nu. Och jag önskar att ni andra också följer med på den här fantastiska resan mot ett högre medvetande där allt kan ske. Jag önskar er allt gott. Okej? Hej då!